Bro, bro. Ja, det är mycket bra. Perfekt. Strålande i fiskedansen. Kom med Erik! Vad heter den, Johan? Va? Vad heter den? Vilken då? Båten sjunger. Yeah, bra! Mange! Mange Johan? Nej, vad heter den andra? Josefin, ja. Okej, och ni ska dansa till vilken låt? Ingen aning. Ettan på CD 70-20. Ja, det är bra. Och ni har tränat mycket, ja? Nej. Jo, då har vi. Ja, ja, jävla. Sofia, för fan. Josefin var det, ja. Okej, då kör vi igång. Bildman, varsågod. Ja, jag hör inte takten. Kom igen nu. Händerna ihop. Så. Ja, där har vi den. Den är bra. Presentationen först. Billy Schneider, vi ska bugga. Billy, är det tjejnamn? Ja, det är det på amerikanska. Är det. Ja. Och ni ska bugga till vad då? Vad fan heter det? White Wedding. White Wedding. Ja. Vem har gjort den då? Billy Idol. Från? USA kanske. Han är kanadensare, va? Varför inte? Ja, okej. Nu blir han kanadensare. Varsågoda, då vill vi ha lite ös här från publiken också. We'll be right back.
Bra. Och ni heter? Patrik och Erik Jonsson. Ja. Vem är kvinnan? Där är okej. Ja, bra. Varsågoda. Kom igen, Larki. Kör vi?